Hej på er! Ännu en vlogg på den här kanalen. Ja, det har inte blivit någon vlogg gjord sedan den 15 augusti. Alldeles för lång tid mellan vloggarna. Den här gången så har jag ingenting speciellt att skylla på heller. Jag har lånat en bil och inte åkt buss alls på en vecka. Och där kan väl orsaken ligga. Undrar ni över kvaliteten på den här videon? Ja, jag vet att den är sämre än i mina tidigare filmer. Jag har hittat en app till iPhone och iPad som jag testar. Och då måste jag filma med iPadens selfie-kamera för att den här appen ska funka. Appen scrollar fram vad jag ska säga, så liknar de här teleprompters som man har sett i riktiga nyhetssändningar. Jag kan lägga en länk här nere i beskrivningen så kan ni testa. Det enda problemet med sånt här är att om det funkar bra då får vi gå och köpa en iPad med bättre selfie-kamera. Men vad är det? Ett ilandsproblem.